Hej och välkomna till en ny vlogg. Det är tisdag idag och våran näst sista semestervecka. Jag sitter och gör mig i ordning för att jag ska äntligen spela in den här frågestunden gällande bröllopet. För jag vet att ni har väntat på den så länge. Och jag har liksom, ja jag har dragit, jag vet inte varför, jag har bara inte tagit mig tid till att filma den helt enkelt. Inga ursäkter har jag. Hur som helst. Det har gått typ en och en halv vecka sedan eller någonting sedan jag filmade senast. Och sedan dess har vi gjort lite grejer. Så att förra veckan åkte vi ut på sjön från måndag till torsdag. Det var ju supermysigt. Och när vi var på sjön så ringde bilverkstaden. För jag sa för någon video sedan att min bil gick sönder och är inne på verkstaden och jag fick veta nu att kamkedjan har gått av. Och man köper ju liksom en bil med kamkedja för att det ska hålla. En kamrem måste ju bytas vid ett visst antal mil och sådär. Men en kamkedja ska liksom hålla, men den har gått av. Så att hela motorn behöver bytas och det här kommer gå på minst typ 50 000 vilket är det bilen är värd i princip. Så med andra ord kan jag inte göra så mycket åt det. Och vi kan inte riktigt laga den. Så jag vet inte riktigt hur vi ska göra med min bil faktiskt. Just nu står den här hemma i vårt garage. Och ja, vi vet inte riktigt vad vi ska göra. Så vi får se. För det var inte jättekul nyheter faktiskt. Sen i helgen, i lördags morse, så vaknade jag klockan typ 6:30 på morgonen. Av att mina tjejkompisar stormade in och tog iväg mig på en möhippa. Så de började med att vi typ var, medan jag fick göra mig i ordning lite så fixade de värsta lyxfrukosten hemma som vi åt. Och sen fick jag packa en väska och sen åkte vi tåget till Stockholm. Vi hade sjukt otur med vädret tyvärr. Så det liksom ösregnade hela dagen. Så det sabbade tydligen lite av deras planer. Men jag hade jättekul ändå. Så jag märkte inte av det på samma sätt som dem. Så vi hade lite uppdrag. Vi gick på escape room. Det var skitkul. Det kan jag verkligen tänka mig att göra om. Vi var ute och supergod mat på ett ställe i Stockholm som heter La Aventura tror jag. Alltså det var riktigt riktigt god mat. Ja, och vi hade det så kul. Och sen skulle vi ju sova kvar där och fortsätta dagen efter fortsätta på söndagen. Men vi var 9 tjejer där och 4 av oss fick någon typ av matförgiftning på natten. Så jag och 3 andra mådde inte alls bra och fick bli hämtade tidigt på söndag morgon. För vi vågade inte sitta på ett tåg. Så det var verkligen ett jättetråkigt avslut. Tyvärr. Men annars var möjligen så rolig. Och jag är typ ledsen att det liksom är slut. Men det var jättekul och jag är så himla, himla tacksam. Igår var jag helt slut efter helgen och idag är det dags att ta tag i saker. Nu har jag babblat hur länge som helst. Det jag ska göra idag är att jag ska filma den här videon. Och sen ikväll ska jag redigera den så att den kommer upp imorgon. Och Marcus håller på att bygga lite grejer till bröllopet. Vi har nämligen skrivit en checklista på vad vi liksom har kvar att göra. Och vi har, vi ska bygga massa grejer, vi ska fixa massa leka, det är placeringskort, det är dekoration. Vi ska skriva ihop massa grejer. Alltså det är en lång lista. Och vi känner att nästa vecka kommer nog bara springa iväg. Så att vi ska verkligen försöka ta tag i den här checklistan den här veckan. Och bara få så mycket som möjligt gjort. Så att vi nästa vecka typ kan slappna av. Och bara ta tag i typ akuta saker som dyker upp. Ja, det är bara den här veckan kvar och sen nästa vecka gifter vi oss. Och det är så sjukt. Så jag ska sätta fart nu och göra mig i ordning. Så att jag kan filma den här videon. Och sen går vi och kollar lite vad Marcus gör där nere.
Vi ses snart. Jag filmat klart. Kolla, jag fick de här, eller de hade hängt upp de här på min möhippa. Så det var ju perfekt att sätta upp dem till frågestunden. Så det här hade jag som bakgrund. Nu har jag filmat klart frågestunden. Nu är det dags att ta tag i massa bröllopspyssel. Så vi går ner och kikar lite på vad Marcus har gjort hittills. Jag vet inte om jag har visat er det, men gästrummet här nere är gipsat och klart. Och sen har Marcus även målat fönstren här inne vita. De var ju, som ni ser på utsidan, där bruna från början. Och fixat en fönsterbräda. Så allt här är gipsat och det ska spacklas. Spacklas, slipas, målas. Men det kommer nog bli bra. Och här ska vi ha en sån här ribbvägg, tänkte jag. Och en säng. Vi har även börjat gipsa lite smått här ute. Så här är väggen in till gästrummet. Sen ska hela den här väggen gipsas. Och där inne ska allt gipsas. Så källaren börjar ändå ta fart. Sakta men säkert. Här håller Marcus på. Så här har han byggt. Det här ska bli bröllopsbågen. Så det ska sättas ihop och hängas lite tyg och sånt. Och här är tårtfatet påbörjat. Men det ska ju målas och få fötter och sådär. Och här har han börjat med ett staffli. Där vi ska ha bordsplacering och sånt. Så vi har en spegel här, så vi tänkte skriva liksom bordsplaceringen på spegeln. Jag ska hjälpa Marcus att betsa och måla, så att jag ska byta om. Jag vill inte förstöra kläderna. Okej, hörni. Det är fredag. Och jag är sämst på det här. Jag filmade ju när vi byggde lite i tisdags. Och sen glömde jag avsluta den dagen. Och sen så har jag inte filmat något mer nu på 2 dagar. Det har inte hänt jättemycket. Marcus har byggt lite grejer. Men det är lite målning och sånt kvar. Och det är fler grejer kvar. Så jag ska visa allt, jag lovar. Nu håller jag på att tvätta lite. Så jag ska hänga den här tvätten och sen ska vi gå ner och kika. Marcus håller på med ett spel nu. Och jag ska måla lite. Sen här har vi fått hem lite pynt. Så vi har fått hem massa vimplar. Tyger. Band. Den här grejen ska vi ha som gästbok. Superfin. Här har vi en låda man kan stoppa ner så här advice cards. Vi har såpbubblor, massa filtar och lite sådana här fototillbehör. Konfettikanoner, bröllopsfiguren. Ja, supermycket. Och det sista pyntpaketet har kommit till, har kommit fram nu, så det tänkte vi åka och hämta idag också. Så har vi liksom verkligen allt här hemma. Så jag hoppas verkligen nu att vi har fått ordning på allt. Och under dagen idag har vi suttit och skickat in bordsplaceringen till Östermalma med allergier och sånt. Och vi har skrivit till vigselförrättaren. Vi ska börja skriva våra typ löften. Ja, idag försöker vi bocka av
massa grejer som är att göra. Så jag ska försöka bli bättre på att filma idag så att ni får hänga med. Varsågod. Okej, så här är tårtfatet som vi ska ha med alla muffins och mina sockerkakstoppen. Så den är klar. Och här är en, jag vet inte om man ser, men det är en polaroidram. Så här ska jag nu skriva och sen, ja men måste vi väl hitta några pinnar som vi kan ha som ställning. Och på den här skylten ska vi skriva typ välkommen med vit text. Det här ska bli ett luffarschack heter det va? Så det ska bara målas ett lager till. Och på den här så ska vi skriva bordsplaceringen. Jag tror jag sa det sist. Och här ska vi ha att folk får skriva saker till som de tycker vi ska ha på vår bucket list som de sen lägger ner i hinken. Och här är håller Marcus på med ett spel som ska göras. Och sen såg vi ut de här memory-blocken ju. Så att de här ska vi också rita symboler på så att man kan spela memory. Det här är det spelet som vi håller på med hinkarna där bak. Så det här ska vi göra. Så den här skylten ska göras. Den här ja, skivan ska målas. Och sen så ska vi ha flagggirlanger precis som de har. Sen funderar vi på om vi ska bygga ett sånt här gänga. Men vi vet inte riktigt. Så nu ska vi måla och skriva. As a young girl, the fields were mine. We played hide and seek for hours. Raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free. Without a care in the world. Ja, den här vloggen blir jävligt hattig. Jag sa ju sist jag filmade att jag hade glömt att filma på några dagar. Och nu har det gått några dagar till. I fredags höll vi på i källaren och fixade med allt och ni skulle få liksom hänga med. Sen ringde pappa lite spontant och ville åka till Östermalm och mäta lite. Så då hängde vi med på det. Och sen på vägen hem i fredags från Östermalm så blev jag överraskad med ännu en möjpa av mina kollegor. Så det var jättekul. Så ja, hela fredagskvällen spenderades ju med dem. Och i lördags var jag lite trött. Och idag är det söndag. Klockan är 16:30 redan. För vi har haft gäster här typ hela dagen. Men nu, vårt mål är att innan helgen är slut, innan kvällen är slut, så ska vi ha gjort allting där nere. Vi vill ha gjort klart alla grejer till det här bröllopet. Så att vi liksom i veckan kan försöka slappna av och ta tag i saker som dyker upp. Så nu jäkla kör vi och nu ska jag filma så att ni får vara med. Inga mer avbrott. Nu kör vi. Thank you.
fult. Alltså. Och det var så fult. Det var så fult. Men nu ska jag visa. Vi har ju gjort en hink med kort där man kan skriva bucket list grejer till oss. Den var väl ändå helt okej, kanske. Sen har vi gjort med memory-korten. Och vi gjorde till slut bara massa basic symboler. Men det funkar, tycker jag. Sen den här, som ni såg, först skrev jag träffa. Så målade vi en rosa liksom platta. Och sen så skrev jag med grön text på. Och då var det träffe. Då råkade jag göra ett ä här igen. Men det gick bort. Så ja. Men sen den här. Jag har inte varit med om något så fult. Alltså det är så fult. Jag har sån ångest. Så jag har ringt förstärkning. Jag ska köpa en vit penna istället. Och sen kommer min kompis Sissi att skriva. För hon är grym. Jag förstår inte ens varför jag inte tog in henne från första början. Så hon ska få skriva där. Och jag tänker att hon också får skriva välkommen på den skylten. Jag ger mig inte in där. Så ja, det här ska tas bort och göras om. Men ni förstår tanken. Sen, ja, jag gjorde ju den här skylten. Kasta härifrån som ska sitta här. Och så ska vi ha liksom flagggirlanger. Och sen har vi målat ett lager till på de här luffarschack-symbolerna. Sen fick vi bygga en till våning på tårtfatet. För att vi insåg att ja, alla muffins fick inte plats på de som fanns. Så att vi byggde en våning till. Så den är klar. Och så har vi den här polaroid ja, stället. Där man kan ta kort i. Jag är inte alls nöjd med texten här heller. Det där tycker jag är ganska fint. Men det där är asfult. Så att jag funderar på att be Cici göra om det. Vi får se. Sen funderade jag också på den här polaroid-grejen. Om man skulle ha... Om vi skulle ha en hashtag. Och om man skulle skriva den hashtaggen där istället. Så att folk liksom använder den. När de fotar. Så, om vi tittar på listan. Fixa lekar till fredagen är check. Rita symboler på memorykorten är check. Polaroidcell är check. Det som bland annat är kvar att göra är... Vi ska skriva alla namn på bordsplaceringskorten. Men jag känner att alltså, jag ger mig inte in där nu heller. För att jag vet inte vad det är. Jag skriver så fult. Jag tror att jag är för trött. Klockan är nu 8. Jag tror att jag är alldeles för trött för det här. Och oengagerad. Så jag tänker att vi kör bordsplaceringskort i veckan. Och då kanske vi tar typ 10 om dagen. Så att det inte liksom, så att man håller i det här fina. Och sen ska vi, om vi skriver ut lite program. Programmen har jag i alla fall gjort. Så de ska bara skrivas ut. Ja, vi hade ju liksom tänkt att... Idag, nu är det söndag, så hade vi tänkt att göra klart alla liksom de här grejerna. Men det blir vi inte. Men allt som skulle byggas är byggt. Och allt som skulle målas är målat. Så det är i alla fall klart. Jag känner att den här vloggen nog blev väldigt kort. Men jag ska avsluta den nu. Hoppas att den här videon inte varit allt för kort. Och att det var lite kul att se våra förberedelser. Även om jag själv är ganska missnöjd. Så ja, hoppas att det var kul. Och sorry att det här varit lite hattig vlogg. Och att jag hoppade över flera dagar 2 gånger. Men ja, min vecka varit inte som planerad helt enkelt. Tack för att ni tittade. Så ses vi nästa gång jag uppdaterar. Ha det bra så länge, så ses vi. Glöm inte att prenumerera. Hejdå.